Yes! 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 Hur fan vet ni aldrig? Det vet ni inte! Ja, vi ska spela en fotbollsvideo. Jag var väldigt taggad på det. Det är jättemånga som har sagt att ni vill se fotbollsvideo, så det tänkte vi göra. Ska du slatcha lite innan? Och jag skjuter bollen på min mikrofon. Så den här är någonting som har släppt. Kablar är löst. Och sen här är själva puffen på mikrofonen. Så nu får ni leva med kameramicken den här videon. Så kan det gå ibland när man är dum i huvudet. Så den här är helt... Ja, jag sköt rätt på micken. Så den knäcktes. Kablar är löst den här av. Så ja, så var det med det. Känner du Magic Mike? Nej, men då vet ni. Jag får fixa till nästa video direkt. Kul, jag som skulle köra en ny start nu när jag flyttat och skulle steppa upp gamer. Det första som hände är att jag har sönder micken. Ny start, köpa ny mic. Exakt, det är en ny start det här. Jag köper ny mic, det är en riktig ny start. Nej, men då vet ni. Vi kör inbyggda micken i kameran. Jag har ingen aning om hur bra den är, men jag hoppas att det fungerar. Fan, vad drygt. Ni vill se mer fotboll på kanalen, ni kommer få se mer fotboll på kanalen. Lag svart mot lag vit och så har vi blå macke i mål. Ja, vi ska köra olika utmaningar, det är inom lagen. Jag och William mot varandra, eller med varandra, vi möter William och Ludde. Så det är Villa Ludde mot Villa Ludde, svart mot vit. Vill ni se mer fotbollsvideos, tumma jättegärna upp. Kan vi nå 2000 tummar upp så vet jag att ni vill se mer fotboll och mer fotboll med mina kompisar. Och i nästa video blir det 100% bättre. Ja, det blir 100% bättre mikrofon eftersom... Ja, eftersom den är trasig nu. Men vi kör igång, vi börjar med straffturnering då. Bäst av fem, vanliga nationalsången då. Ja, just det. Jag tar ton. Okay. Nationalsång. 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 Okay. Det var dans. En kommer få slå tre straffar ju. Ja, det gör. Jag tror det här skulle vara svårt. Vad gör jag? Alltså, fuck, vad gör jag? Jag har aldrig fått så dålig träff i mitt liv, tror jag. Det var ju sämsta skottet idag. Skön, Ville. Jag känner inte rätt. Släppen, vi får inte förlora mot mig. Yes! Bra, Ville! Ja då! Yes! Viktig! Oh, ja. Det är dåligt, men det sitter. Okej. Okay. Tåja! Kom igen nu, Macke! Första rundan till oss! Jacko! Han pallar inte pressen! 1-0 till mig, William! Efter årets sämsta straffläggning. Jag såg att du skulle palla pressen! Nästa utmaning, two touch challenge. Marcus i mål kommer skjuta upp bollen till oss. Vi ska ta emot den valfritt hur vi vill och skjuta på andra touchen. Man får även skjuta på första man vill, men det känns onödigt som fan. Först i tre mål. Nej, jag ska inte fortsätta. Dådigt. Framför. Ja, då tar vi ledningen nu då, Ludde. Vi leder redan med 1-0. Men inte med 2-0. Jo, nu när du sett det där. Åh, nej! Ja, den där släpper vi. Lag vit. For the goal. Lägg en älskling. Sen bara drömmer till. Wow.
Utmaning nummer 3, frisparkar. Okej, så kör vi. Vi har 4 bollar. Samma person skjuter 4 i rad. Jävla dåligt. Nästa utmaning, one touch challenge. Den körde jag tillsammans med 154. Man ska kasta över bollen över huvudet på most eller med sin kompis. Här ska man dra till på ett. Det får ju studsa in. Det måste inte vara volley. Men one touch. Ja, one touch. Ja. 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 Det är så bedrövliga skottsutsatt. Med statistiken. Enligt statistiken sätter vi alla 4. Då är vi nåt. Det är klart. Ja. Nej. Ja. Nej. Ja. Nej. Kom igen nu. När sätter du? Ja. Nej. Hur fan vet ni aldrig? Det vet ni inte! Åh, precis! Precis! Bra backe! Okej, vi avslutar med 2-touch. Nu är det fan avgörande. Ta till och flytta på. Vi ledde med 2-0, de vände till 2-2, vi vinner sista med 3-2. William avslutar med fucking screamer i första krysset. Som jag sa innan, tumme upp om ni vill se mer fotbollsvideos. Vi har en rematch mellan samma lag, Ludde Ville mot Ludde Ville. Ta upp den här videon så fixar vi det. Ja, men kommentera om ni vill se det så kör vi, vi möter varandra igen, samma lag så kör vi igen. Så kan vi göra som en liten serie, det var första avsnittet. Så vi leder totalt nu med 1-0 så kan vi köra allt. Vi kör tre videos. Har du några sista ord eller? För ni förlorar. Edwin, om du ser det här. Du är med mig nästa gång. Nej, tack för att ni tittade. Okej, rätt oss. Jacko! Han pallar inte pressen. 1-0 till mig, William. Din jävla idiot. Året sämsta straffläggning. Jag såg att du skulle palla pressen.